God morgon och välkommen till ytterligare en dag med morgonyoga med Adam. Vi fortsätter med passet, yogapasset, för att hitta din inre, eller ha tillgång till din inre kraft. Så vi börjar som vi brukar göra. Vi sätter oss till rätta, fångar morgonstunden, händerna vilar på knäna, tummen mot pekfinger, din rygg är rak, nacken är sträckt, ögonen är slutna. Du andas långa, djupa, jämna andetag. Magen faller framåt när du andas in. Sjunker tillbaks in i din kropp när du andas ut. Känner hur du också kan slappna av i hela din kropp. Hur axlarna kan slappna av. Hur käkarna kan slappna av. Det är nästan så du kan känna tyngdkraften som påverkar din kropp, som håller dig i denna position, i denna ställning. Trycker dig fast på den här planeten som snurrar oändligt fort genom ett universum runt solen i en galax. Och här sitter du. Och bara låter allting som är bara vara. Och härifrån är det nu dags att tona in. Vi för ihop handflatorna, gnuggar dem mot varandra. Handflatorna ihop, tummarna in mot bröstbenet. Ryggen rak, nacken sträckt. Par gemensamma andetag innan vi tonar in. Varsågod, andas in. Andas ut. Andas in. Och ut. Och andas in för att börja. Om namo gurudev namo. Om namo gurudev namo. Andas ut. Kommer till stretch pose. Du väljer den variant som passar dig. Menstruation, graviditet, gör alltid den enklaste varianten med ett ben i taget. Vi gör oss redo. Vi lyfter upp huvudet, lyfter upp armarna, lyfter upp benen, tittar på stortårna och börjar ända. Tänk på att höjden på hälarna ovanför madrassen är ungefär 15 cm. Dina tår är sträckta. Så långt det är möjligt, försök slappna av ändå i rörelsen. Håll ut, elda på. 20 sekunder till. Hitta massa med kraft. Håll ut. Andas in och håll i rotlås. Andas ut. Vila ner. Slappna av. Fullständigt slappna av.
Och andas in. Andas ut. Vi tar nästa uppvärmningsövning. Ta tag runt knäna. Dra knäna ner mot bröstkorgen. Lyft upp huvudet. Parkera näsan mellan knäna. Eller dit du kommer. Håll positionen. Fokus i tredje ögat. Varsågod, börja elda andas. Sekunder till. Håll ut. Och andas in, gör rotloss. Andas ut. Kommer ut. Bara kort sträcker ut benen. Fria öppna andetag in och ut genom näsan. In genom näsan, magen jäser upp, ut genom näsan, magen sjunker ner. Vi går vidare. Ta tag runt knäna, vi gör, eller i knävecken kan vara en lättare. Gör halva kullerbyttor, upp mot sittande, bak mot nacken, upp mot sittande, bak mot nacken, gör så gott du kan. Känns inte bra. Bara hoppa över och så sista gången kommer vi upp. Sätter oss. Lätt meditationsställning. Gör den här övningen som vi kallar för egobekämparen. Viker in fingrarna, tummarna upp, sträcker armarna ut. Lyfter upp, hittar de här 60 graderna, vinklar sedan så att tummarna pekar upp härifrån. Så börjar vi nu eldandas, ryggen rak, nacken sträckt, och vi börjar. Gör ett försök, slappna av i käkar, i axlar. Håll positionen, elda på. Ta ett djupt andetag in. Sitt kvar i ställningen, gör ett rotloss. Sitt kvar i ställningen, andas ut. Andas in, lyft upp händerna, krocka tummarna om och för huvudet. Sträck fingrarna upp mot taket, håll fortfarande andan, håll andan, fingrarna mot taket, tummar mot varandra, andas ut, fäll ut armarna likt fågelvingar. Hela vägen ända ner så fingerspetsarna kommer till madrassen. Släpp andningen fri. Låter vi all negativitet bara rinna tillbaks till moder jord. Vi jordar oss. Och vi andas in. Andas ut. Rulla loss, skaka loss. Vilar en kort stund. I lätt meditationsställning, tumme mot pekfinger. Tänker så att magen faller fram. När magen sjunker in.
Vi andas in. Andas ut. Sitter kvar i lätt meditationsställning som utgångsposition. Gyan mudra. Fingrarna mot taket. Handflatan vänd framåt. Cirkelrörelser utåt. När vi kommer så långt ut att vi inte kan sträcka längre. Vänkla ut armarna. Eller handlederna. Och så börjar vi om. Cirkelrörelse, cirkelrörelse, sträck ut. Tillbaks i början. Cirkelrörelse, cirkelrörelse, sträck ut. Koppla andningen på ett sätt som passar dig. Fokus i tredje ögat. Vi är igång. Börja långsamt så ska vi efter en stund ha kapacitet att öka. Även här kopplar du satt till inandning, nam till utandning. Inom kundalini-yogan när vi jobbar med armarna så påverkar vi hjärnan, huvudet, de små grå cellerna. Nu ökar vi tempot, lägger på ett kol till, ökar liksom frekvensen med vilket vi gör cirklarna. Nu har vi trampat upp stigen, den motoriska stigen, och vi kan liksom släppa det mer och vara mer inne i övningen. Kämpa på, håll ut en stund till. Och nästa gång vi kommer ut, stanna kvar där ute, förnya ditt andetag, ge djupt andetag in. Håll andan, gör rotlåset, slussa energin upp. Knip anusmuskeln, lyft upp urinstarkten, drar in haven. Ryggen rak, nacken sträckt. Andas ut. Kom ur, rulla loss, skaka loss. På det sätt som passar dig, strävar för att behålla fokus i dig själv. Tredje ögat även då du tar hand om dig. Lyfta på tårna, rotera fotleder eller annat. Sedan vilar vi i lätt meditationsställning. Tänk er satt när vi andas in, magen faller fram. Nam när vi andas ut, magen sjunker in. Och vi andas in. Andas ut. Känner att vi sitter stabilt där vi sitter. Får ihop handflatorna.
pressa ihop dem hela vägen, sträck upp dem mot himmelen, börja göra motsolsrotering som utgår från höfterna. Varsågod, vi är igång, in på ena halvan av varvet, ut på andra halvan. Sträva upp, upp, upp. Du är sträckt efter bästa förmåga. Glöm inte bort att andas. Djupa andetag, syresätt dig. Insatt. Utna. Bygger upp styrka och kraft. Håll ut, sträva, sträck upp, rotera. Andas. Fokus i tredje ögat. Insatt. Utna. Några varv till. Vi andas in i mitten, sträck rakt upp. Andas in i rotlås. Andas ut. Kommer ner, kommer ur. Rulla loss, skaka loss. Samma procedur igen. Vila sedan. Lätt meditationsställning. Känn och upplev skillnaden mellan anspänning och avspänning. Och innan nästa övning ett andetag in. Andas ut. Utgångsläget är lätt meditationsställning. Vi korsar armarna, tar tag. Strax ovanför respektive armbåge. Andas in upp, träffa pannan. Andas ut ner, träffa bröstkorg. In uppsatt, ut i namn. Vi börjar. Även här lämnar vi utrymme för att kunna öka tempot mot slutet. Möt eventuellt motstånd med ditt fokus, med ditt mantra. Med att hålla ut. Håll utkik för aj, aj, ont. Då kan du stanna upp och bryta. Om du hör oj, oj, jobbigt, då är vi på rätt ställe. Då fortsätter vi bara precis som vi gör. Öppnar upp, släpper taget, får igång cirkulationen. Ficklampan är på, ljuset är på, vi lyser upp oss själva. De mörkaste delarna kommer upp till ytan när energin flödar. Vi håller ut. Känn att du kan slappna av dina axlar. Käkar. Jobba på. Sista 30 sekunderna nu ökar vi tempot. Distinkta träffar. Du träffar både pannan och bröstkorgen. Andas in, upphåll. Håll andan, gör rotlås. Andas ut. Kommer ner, kommer ur. Sträcker ut, vilar på rygg. Dödsstilla position.
fullständigt slappnar av. Har du filt kan du dra över den om så bara för någon minut. Andas in. Andas ut. Kommer upp. Gör oss redo för den avslutande övningen. Vi kommer att sitta oss väl förankrade. Ryggen rak, nacken sträckt. Guyan Mudra sträcker armarna rakt utåt sidan. Handflatan vänd uppåt, lyft upp huvudet, fokus i tredje ögat, lyssna på musiken. Långa djupa andetag. Försöker att slappna av i ansiktsmuskler och käkar. Se om du kan möta eventuella tankar att vilja ta ner armarna. Bara slappna av, hålla i, andas. Öppna upp, släppa taget. För nu långsamt, långsamt ihop dina händer, sidan mot varandra, nästan dras mot varandra. Få kontakt när du vilar här handställningen mot ditt ansikte och sitter kvar, andas långa djupa andetag. Ryggen rak, nacken sträck. Långa djupa andetag och bara låt det som ske för dig.
Vi sitter kvar, vi håller i. Medvetna om det som sker, vi behöver inte reagera på allting som kanske våra muskler kommunicerar. Helt säkert kommer armarna inte att ramla av, även om det kanske känns jobbigt. Bara håll ut, låt energin passera. Vi går nu in på den sista minuten, en minut till. Och du tar ett djupt andetag in. Varsågod och andas in. Håll andan. Andas ut. Vi kommer loss. Vi sträcker ut. Vilar på rygg. Dödstilla positionen. Och bara fullständigt slappna av. Och ta så ett djupt andetag in. Andas ut. Vi kommer upp. Sätter oss i lätt meditationsställning igen. För att runda av. Hitta de långa, djupa, jämna andetagen. Dina slutna ögon, fokuset i tredje ögat. Håll upp, om du vill, din affirmation, din intention för dagen. Låt andetagen bära ut den till varenda cell, varenda molekyl i din kropp. Hoppa över om du vill.
så kan vi låta intentionen, så kan vi släppa den från vårt medvetande. Och nu är det dags för oss att runda av. Vi får ihop handflatorna och gluggarna mot varandra. Handflator ihop, tumma in mot bröstbenet. Låt solen länge skina på dig, all kärlek om i dig och det klara ljuset inom dig leda din väg. Tre långa sattnan, vi andas in för att börja. Tacka dig själv. Och välkommen tillbaks upp. Det var allt för idag. Tack för idag. Ta väl hand om dig efter dagens yoga och som alltid. Jag la upp en liten film i flödet igår där jag erbjuder dig chansen att om du vill dela någonting av din erfarenhet, upplevelser i stort och smått under den här perioden, så är du välkommen att göra det. Antingen det, som ett inlägg där, eller om du vill ett direkt meddelande till mig, så tar jag hand om det och så kommer jag inom någon dag här kommentera och prata lite grann om det. Ta väl hand om det nu, syns vi imorgon igen 5:45.